restaurangen 4. På restaurangen 4. En pommes frites med ketchup. En pommes frites med ketchup. Och 2 med majonnäs. Och 2 med majonnäs. Och 3 stekta korvar med senap. Och 3 stekta korvar med senap. Vad har ni för grönsaker? Vad har ni för grönsaker? Har ni bönor? Har ni bönor? Har ni blomkål? Har ni blomkål? Jag äter gärna majs. Jag äter gärna majs. Jag äter gärna gurka. Jag äter gärna gurka. Jag äter gärna tomater. Jag äter gärna tomater. Äter ni också gärna purjolök? Äter ni också gärna purjolök? Äter ni också gärna surkål? Äter ni också gärna surkål? Äter ni också gärna linser? Äter ni också gärna linser? Äter du också gärna morötter? Äter du också gärna morötter? Äter du också gärna broccoli? Äter du också gärna broccoli? Äter du också gärna paprika? Äter du också gärna paprika? Jag vill inte ha lök. Jag vill inte ha lök. Jag vill inte ha oliver. Jag vill inte ha oliver. Jag vill inte ha svamp. Jag vill inte ha svamp.